Ja. Nej, det var inte. Jag vill ha mina lappar. Okej. Alltså är den på? Ja. Now the dance is on. Men min is moving. Nej, den. Man ser ju inte våra ben. Helvete! Det är liksom benen som gör hela grejen. Den går på andra sidan vägen. Lady Gaga. Så är det här. Och så solo. Och så går vi fram. Solo. Solo. Oj. Fel ben. Och nu Lady Gaga. Lady Gaga.